Ja, Darijan Bojanek åker från Sundsvall med 1-1, men hur är känslan? Det ser ut. Jag hoppades på att vi skulle vinna och ja, det gör vi inte tyvärr. Vi har väl lite otur med oss, men sen samtidigt får vi skylla oss på oss själva. Vi kan inte skylla på domaren. Ja, det är synd att det blir som det blir. Du själv gör ju ett fantastiskt fint frisparksmål, berätta. Nej, det var väl när Sotte snodde åt sig bollen på mitt plan, drev upp och fixade en frispark. Och jag kände direkt att jag ville ta den och den satt bra, men som sagt, den betyder inte så mycket nu eftersom den inte räckte till för vinst. Hur känns det själv då nu när du har fått lite speltid? Ja, det känns oerhört kul. Det är bara att tacka för förtroendet och försöka göra sitt bästa. Jag kan inte göra så mycket mer, utan jag vill bara hjälpa laget till, ja, till att vinna matcher. Du sa att du inte ska skylla på domaren, men du kanske har sett tv-bilderna att det är en helt feldömd straff. För att det är ju faktiskt utanför han blir fälld. Jo, jag såg det också på den tv-skärmen där borta. Från bänken såg jag inte först, utan jag blev mest sur för att det blev straff. Men sen när jag såg bilderna så tänkte jag att det är sjukt. För det såg verkligen inte ut som det var innanför straffområdet i alla fall. Men så är det. Vi kan ändå inte skylla på domaren, tycker inte jag, utan jag tror om vi gör det bättre än vad vi gjorde idag, för det vet jag att vi kan, så vinner vi matchen kanske med 2-3-0 istället. Eller 2-3-1 eftersom de får straffar. Ja. Och nu är det snart dags för Europaspel igen då, mot PAOK, grekiska PAOK. Vad säger du om lottningen? Det är en tuff lottning. Det spelar ingen roll vem vi skulle fått. Det är klart det är tufft, men jag tror vi har en chans i alla fall. Vi har ett jävligt bra lag och när vi är som bäst så är vi jävligt bra. Och alla matcher då? Ni hinner knappt träna någonting? Nej, det blir ju inte så mycket hård träning om man säger så, utan det blir väl mer lättare pass så att alla ska hålla sig friska. Men samtidigt tycker jag vi sköter det bra. Det är som att vi är vana vid mycket matcher.